Välkommen till en analys av Standard & Poor's index på New York-börsen. Jag som gör den är Ingmar Karlsson, Tendens i Sverige AB. Vi börjar i vanlig ordning med en månadsgraf och tittar då på utvecklingen i det långsiktiga perspektivet. Detta är en grov bild, men det vi ser det är ju topparna 2000 då är på vårkanten då när index var uppe på 1553 och sedan så skapar man då en lite något marginellt högre topp 2007 i oktober. 1576 handlar det om. Och sedan när index då föll till 666 då i den 6 mars 2009. Och så här långt så har index tickat på uppåt och har då skapat en topp vid 2079 senast. Och det är en rekordnotering. 5 december är datumet. Vi får nu en reaktion neråt och den kan ha börjat, den reaktionen som ska då korrigera uppgången från 2011. Men alltihopa tyder på att det fattas en uppgång i ett långsiktigt perspektiv. Men det utesluter ju då inte att index kan tappa en del här under vågkanten framförallt då när vi kommer in på nyåret här. Om det blir iväg neråt här nu mot våren så handlar det då om en lågpunkt under mars månad i så fall. Men det jag vill egentligen säga det är att index har en mycket viktig reaktionstidpunkt under mars månad. Möjligen kan det dröja till början av april. Men reaktion betyder att vi får antingen en extrem topp eller en extrem botten. Och det är väldigt lätt att dra ut för förväntningarna i en stigande trend att det här kommer att pågå fram till mars månad eller vågkanten då. Men jag vill ligga lågt och säga att möjligheten är att vi får en avrundning här uppe och en nedgång och sen kommer det en ny uppgång här då fram på vågkanten. Lite frustrerande i dagsläget, men när vi väl är någon månad ytterligare fram så ja, då vet vi vart det hela är på väg och då är bilden tydligare. Kliver vi sedan över och tittar på samma månadsgraf, men där jag har då lagt in glidarmedeltalskurvan på 200 börsdagar. Finessen med den här kurvan är att så länge den är har en stigande lutning så kan vi förvänta oss en fortsatt uppgång. Och det krävs alltså då att den här kurvan får flackar ut eller planar ut och sedan då vänder neråt för att vi ska då få en mer bestående nedgång. Och i det här läget så finns det utrymme för 2000, inga problem för där är vi ju nästan nu med S&P 500. Men även ner mot 1900 kan det bli med en tillfällig överreaktion på nedsidan. Men det viktigaste än en gång, MA200, glidande medeltalskurvan här är ju då viktig för att beskriva den långsiktiga trenden och den är intakt och det är då det viktiga i det här sammanhanget. Tittar vi sen då på stokastikkurvan längst ner till höger här så ser vi att den har legat och rullat på höga nivåer under mycket, mycket lång tid. Och det är ju just den här långa uppgångsfasen som startade 4 oktober 2011. Och från den tidpunkten så har ju då Federal Reserve sett till att den här utvecklingen har behållits, alltså en stigande trend genom hela den utveckling man då har skapat, det velat ha skapat under uppgången. Går vi då från en månadsgraf över till en veckograf och i det här läget då så tar vi oss en liten titt på den här skylten med våran mailadress info@tendens.se och på vår hemsida www.tendens.se så hittar du en hel del erbjudanden nu inför julen och framförallt det jag vill slå för det är våra kursserieskivor, alltså kurser i teknisk analys, 4 stycken som vi har specialerbjudande på nu inför julen. Och sen var det dags då för den här veckografen på S&P 500 där vi ser de här två stigande trendlinjerna. Den ena är då relativt flack och ligger då runt 1900 eller ja, 1900 kan vi säga enkelt uttryckt i dagsläget. Och den andra har då en brantare lutning och det är den som nu ska testas här en bit under 2000-nivån här nu den närmaste tiden. Och i och med att vi hade en lågpunkt, alltså den här lilla kurvan eller lilla hacket i kurvan som sticker ut. Den hade en botten vid 18.21 den 15 oktober. Och det gör att måndag den 15, tisdag den 16 december har det gått 2 månader. Och det gör att den här tidpunkten är en viktig nivå som ska testas. Och jag räknar med att vi får en motreaktion efter att
de här dagarna har uppnåtts. Vad index är då exakt? Ja, det är alltid svårt att avgöra, men det viktigaste är ju att vi kan förvänta oss en vändning här relativt omgående. Tittar vi på stokastikkurvan även här då på längst ner till höger, så kan vi då se att den är på höga nivåer men börjar vända neråt lite lätt, och den är fallande om vi nu ska förstora den här bilden. Och det betyder ingenting allvarligt i dagsläget, i och med att den här vändningen neråt är bara i början. Det vi ser då på den här bilden är fortfarande S&P 500 och det är fortfarande en veckograf. Men vi har gjort det, förstorat den en aning. Och där det syns då tydligare den här stokastikkurvan då, som håller på tippar över längst ner till höger i högra hörnet. Som sagt, det betyder ingenting annat än att vi kan förvänta oss en dragning neråt en tid. Och jag skulle vilja se båda de här värdena under 80. Innan vi kan dra öronen åt oss och vara mer oroliga för fortsättningen. Och värdet på indikatorn syns ju då bort i högra sidan här, fast då strax ovanför stokastikindikatorn. Och båda värdena har vi som synes då över 80. Och så var det dags då för en detaljnivå där vi då tittar på en dagsgraf på S&P 500. Och här ser vi än en gång MA glida medeltalskurvan, alltså på 200 börsdagar inlagt som den röda kurvan eller ormen i grafen här, och trendlinjen, det är den blå som touchar eller fångar in bottnarna under de här senaste två åren. Vi ser också nedgången sedan den 5 september och senaste rekordnoteringen vid 2079. Indexen nu ner och nosar på 2000 nivån, och jag räknar med att vi får en fortsättning neråt, och sen om det blir 1950 eller 1900, ja, det återstår att se. Men vi är och kan förvänta oss en fortsatt nedgång en tid. Och tittar vi då på stokastikindikatorn längst ner till höger, så har ju den då skickats iväg relativt snabbt neråt. Och jag skulle vilja se den då under de här nivåerna som motsvaras av 20, värden på 20. Eller den heldragna linjen då som vi ser i grafen här. Och när den är klar, och vilket kan då, som jag nämnde tidigare, ske då i början på kommande vecka, eller den här veckan ska vi säga, för vi lägger ut det i början på. Vi fortsätter med en dagsgraf, och det jag vill lägga till utöver det jag sagt tidigare, det är att den 5 december, fredags, så var det 30 veckor sedan botten sattes då i den sjätte, fredagen den 6 mars 2009. Och 300 veckor, det är detsamma som 2100 dagar. Och det här handlar då om en viktig punkt i de cykliska eller rytmiska rörelserna på börsen. Och det gör att jag räknar med att den här reaktionen som har nu inledts den 5 december kan få lite större reaktion innan det hela bär iväg upp. Och det betyder inte att det är slutet på uppgången som jag ser det i dagsläget, utan det handlar om en sätt utifrån utvecklingen då sen sommaren 2000 eller sen hösten 2012, så handlar det om en tillfällig reaktion, men större än de flesta andra. Vi hade en stor reaktion här då i september och oktober ner till den 15 oktober då, men kanske reaktionen inte blir lika stor som då, men i varje fall stor i relation till vad vi har sett tidigare. Marknaden är väldigt positivt inställd till en fortsättning uppåt och förlitar sig uppenbarligen på att Federal Reserve kommer att rycka in varje gång det behövs om börsen faller för mycket eller osäkerheten på marknaden blir för stor. Och det är väl det som är risken här längre fram, att man inte ser några faror. Och när det väl toppar här längre fram, så förväntar jag mig i varje fall att det kommer att bli en mycket kraftig nedgång. Och det är först då när vi kommer in då mot 2016 som vi kan hitta en mycket låg nivå. Men det är långt fram i tiden, utan vi ska då i första hand då jobba för att hitta en toppnotering nu här under 2015. Men kortsiktigt så handlar det om en tillfällig rekyl för tillfället. Och jag som har gjort analysen, Ingmar Karlsson, och jag kommer att fortsätta att göra uppdateringar här. Silverpriset och OMX har vi kvar här att göra analyser på innan julhelgen. Så att vi återkommer med dem, och har du lite funderingar på julklappstips och önskemål, så är det www.tendens.se som gäller. Tack och på återhörande.